Banan är trots det mycket bra. De som vill köra utan skor kan göra det. Och det finns möjligheter för allt och banförhållandena är bra. Nu gäller det. Nu har de startat. Första loppet är iväg och alla 10 hästarna travar in i första kurvan. Är det norrmannen 2 Vikens Monucon som tog hand om ledningen behändigt. Fick utvändigt 4 euro extra. Måttlig öppning tycker jag. Jag tycker att norrmannen Vikens Monucon fick ledningen mycket bekvämt. Han har i sin rygg nummer 1 LSV Paula Olegopa. Vi såg också i perfekt position som andra häst i andra spår. Nummer 3 Marie Flo. Vikens Monucon kom upp till första 500 meterna på, tycker jag, snabba 1.14. Ja, det blev en rejäl körning. Man visste ju att Vikens Monucon nummer 2 skulle vara startsnabb och tog alltså efter alla tips ledningen. Favoriten har kommit hyfsat iväg och sitter i fjärde par utvändigt, alltså nummer 12 Sinober FC. Har en blick på Sinober FC där, var invändigt om sig nummer 10 Bitchin J, det är en annan grön kusk, Rickard Aldeborg från Kalmar, det är en outsider. I nederkanten på bild så har ni ställningen i loppet. Nummer 2 Vikens Monucon leder alltså med 4 euro extra utvändigt i ryggen på ledaren. Nummer 1 LSV Paula och då är det vi kallar andra par utvändigt. Nummer 3 Marie Flukt. Tempot första varvet lugnades upp till 1.16,5. Vad säger vi om det, Thomas? Ja, det är ju fortsatt ett relativt bra tempo, men där framme i ledningen så får ju nu Hans Peter Tolsen bestämma tempot och det innebär ju att nästa aktivitet måste komma från Åke Svanstedt bakom nummer 12 Snöbro FC som inte får låta ledaren sitta allt för länge på bestämma tempo. De är på väg hem nu, snart bara 700 meter kvar. 2 Vikens Monucon där framme tillsammans med 4 euro extra. Då ser vi attacken komma, precis som du sa, Thomas, från 12 Sinober FC som i tredje spår hastigt förbättrar sig. Drar möjligtvis med sig nummer 11 Hero Online. Det är hårt tempo där framme. Det är 2 Vikens Monucon. Hårt ansatt nu av 4 euro extra. Så är det 12 Sinober FC som visslande glider över dem. Drar med sig 11 Hero Online i ryggen. Där är också 3 Marie Flukt. De är mitt i sista kurvan nu, 350 meter kvar. Det ser bra ut för favoriten, Thomas. Ja, Vikens Monucon som ledde har ju gett sig helt. Och Sinober FC nummer 12 har nu tagit över på friska ben. De är snart inne på upploppet. Har bara 200 meter kvar. Upploppsklockan har ringt. Då kommer 12 Sinober FC med en minut. Långt ut, överraskande 10 Bitchin J. Det är en jätteöverraskning på gång. 12 Sinober FC, 10 Bitchin J. 12 eller 10 på väg mot mål. Det är absolut hårt över mållinjen. Här såg det ju ganska klart ut för favoriten 12 Sinober FC som har sköljt över fältet och kommer in på upploppet i klar ledning. Men jag tyckte att hon fick stumma ben här när det återstår 200 meter, Thomas. Ja, hon hade ju gått en väldigt tuff baksida, laddade 700 kvar och rundade hela fältet. Och det är klart att när Åke Svanstedt väl kom ner till sargen så var det lite stumt. Men samtidigt visar hon ju verkligen klass när hon svarar ut attacken från Bitchin J. Och 12 Sinober FC sträcker klassigt på sig sista biten och når mållinjen först. Extremt startsnabb och kan möjligtvis ställa till det för favoriterna genom att det blir hon som får ledningen. I alla fall upplagt för en våldsam öppning i detta lopp där nu startbilen accelererar, närmar sig startplatsen och där är de iväg. Starten har gått i dagens andra V75-avdelning och ute i banan är det då 2 hästar. Där är 6 Hong Proborn som tar emot 7 Windable som jag trodde skulle vara allra snabbast. Favoriten först in i kurvan och där avgjorde han ju en hel del av loppet, Thomas. Ja, nu ser vi de 3 snabba hästarna hela framme med då nummer 7 Windable som så att säga förloraren i striden som blev hängande utvändigt och inte får någon bra hjälp i resten av loppet. 2 galoppörer i första kurvan, det var nummer 2 Teenage Dream och nummer 10 Miracle Frö. Galopp också där för nummer 12 Mystic Arrow. Ett par hästar har galopperat nu när man kommer upp till första 500 meterna där och min klocka visar på 1.13,5. Tuff öppning, Thomas. Ja, stenhård öppning, men det var ju att vänta sig i det här sprinterloppet och vi får se om de håller tempet uppe eller om de ledar nu för chansen att ta upp lite grann och vila sin häst. De är ute på sista varvet, har 900 meter kvar hem, 6 som Progon leder med 7 Wind. Det är väl utvändigt. I ryggen på ledaren sitter nummer 3 Free Fly. Det ser ni i nederkanten på bild. Andra par utvändigt nummer 5 Dancing Fighter Veijo Heiskanen. Det är en riktig outsider där. I bild också nummer 4 Judy Trott som sitter som tredje häst på innerspår. De är ute på sista långsidan, passerar första varvet där och tempot är 1.14,5.
Ja, det är ett stenhårt tempo och det är nummer 7 Windable som trycker på hela tiden. Zone Program har legat på hårt och velat springa ännu fortare än vad kusken har velat. Och den kan ha tröttat favoriten som möjligtvis kan bli lite stum sista biten. Vi får se. Man märker också på de andra hästarna att de har problem. Jag ser en som rör sig bakifrån, det är nummer 8 Jack the Knife som går ut och ordentligt bra för tillfället. Så galopperar 6 Zone Program och drar med sig Windable. En sensationell utveckling. 8 Jack the Knife tar över, förföljd utav norskan 11 Sandra Hill. Och en dramatisk utveckling. De är inne på upploppet. 8 Jack the Knife med greppet just nu. Så det är försök från 11 Sandra Hill, men Örjan Kihlström ser ut att ha greppet om detta. Det är en 13-åtsare som kommer att vinna detta. Nummer 8 Jack the Knife, Örjan Kihlström. Ja, Thomas, 1.14,5 första varvet på ledarhästarna blev ju för bra. Ja, båda två var ju väldigt trötta och galopperar samtidigt på grund av att mjölksyran angriper dem. De viker enligt reglerna ut sina hästar och fältet och lämnar banan fri för de övriga. Och nummer 8, Jack the Knife, får ju ledningen gratis och håller sedan undan till lätt seger. Här har vi Örjan Kihlström. Han... Och även här tycker jag att vi har anledning att se fram emot en hård och tuff strid om ledningen. Pascal är väl den som normalt sett ska ta ledningen i det här loppet. Han är väldigt snabb och trivs bra i ledningen, men han utmanas ju från många håll här, ser vi. Kör fruktansvärt hårt om ledningen in i första kurvan. Pascal har ju kopplat greppen, men ett suitable fashion har inte gett upp. Och i med kraft av kurvan så är det Roger Nilsson som sätter dit suitable fashion och avgör spetsstriden. Det var viktigt för utgången av detta loppet. Ja, det kan ha stor betydelse. Vi får se nu om suitable fashion får vara i fredag fram. Det ser så ut som om Senita Girl rundar fram och sätter sig nöjd. Och då kan vi förvänta oss att taktiken blir för Roger Nilsson. Säger att han tar upp och sänker tempot. Tempot första 500 meterna 1.13,5 och det är tufft alla dagar i veckan. Senita Girl, hemmahästen med nummer 5, Claes Svensson, kom upp utvändigt om ledaren och blir ju het, ligger på hårt. Vi har i ryggen på ledaren nummer 3, Macab, vit kusk och det går på där utanpå. Får ju favoriten 2, Pascal med gul Edvinsson, en perfekt löpning. Ja, han får ju fin draghjälp och framförallt nu när Senita Girl utanpå ledaren ligger på hårt och gör att ledaren inte kan hålla ner tempot, så gynnar du de hästarna som sitter där bak och då har Pascal ett fint utgångsläge. De kommer upp till första varvet. Jag tycker om min klocka där och den visar på 1.17 lite drygt bara. Oj vad han fick dämpa tempot där. Ja, vi får se nu. Det kan ju också bli så att Pascal tvingas ge sig iväg om nu Senita Girl pullar bort sina krafter och blir tidigt trött. Då måste ju Edvinsson ut och runda. Första attacken kommer då från norrmannen nummer 7, Sugarboy. Det är Hans-Petter Tolfsen igen. Och precis nu så, Thomas, så tvingas Edvinsson då gå ut och markera att jag vill vara med här också. Jag kommer inte att bli sittande fast i ryggen på Senita Girl. De är ute på sista långsidan och har 700 meter kvar hem. Ett suitable fashion med 5 Senita Girl utvändigt. Så kommer då attacken från nummer 2 Pascal, favoriten, har i sin rygg då 7 Sugarboy. Där såg jag också att nummer 4 Emilio Sot med Bosse Eklund blev ut i läge. Det är 500 meter kvar, de är på väg in i sista kurvan och Pascal är kvar i tredje spår, Thomas. Ja, men samtidigt så ser vi att ledande Super Fashion har hissat ut flagg och är slagen och Senita Girl är också slagen, så att ska Pascal få stryk så lär han få det av någon av dem som sitter längre bak. Ja, det är i så fall en sensation. Det är flera med chanser när de är på väg in mot upploppet. Invändigt är det 5 Senita Girl som håller emot, men 2 Pascal har kopplat greppen. Så är det då norrmannen 7 Sugarboy som viker ut och ställer en allvarlig fråga. Här kommer de. 2 Pascal fortfarande med greppen, men så är det 7 Sugarboy som försöker. Invändigt 4 Emil och Sol som är vass. 4 Emil och Sol, 2 Pascal. Det är absolut jämt, men 2 Pascal fixar favoritpengarna. Lars G. Edvinsson. Vilket härligt upplopp och vilken härlig kämpa han är, Pascal. Ja, verkligen. Han fick ett fint upp trots allt. Men här ser han faktiskt riktigt trött ut och de anfaller bakifrån. Man tror att han är slagen, men han visar verkligen kämpaglöd när han sträcker på sig ytterligare en gång på stumma ben och håller undan för de övriga. Pressen har varit enorm. Som ni ser är det en ny startmetod nu. Voltstart, svenskt system. Omdiskuterat, Thomas. Ja, men detta är ju det vanligast förekommande startsystemet vi har i Sverige.
Och de är iväg. Och Blond om Blond, favoriten travar, det gör för övrigt alla 9 hästarna. Däremot kan Blond om Blond inte vara med om ledningen. Det kan heller inte nummer 5 Galaxy Fighter L som gör bort sig. Galopp också för 3 Leaf Branch Boy. Och därmed kommer favoriten gratis till ledningen. Tänk så det kan lösa sig, Thomas. Ja, det var nummer 3 Leaf Branch Boy. Hade ledningen när han fällade och därför fick nu Olle Goop bakom Blond om Blond gratis övertar ledningen. Och det tror jag kan vara mycket avgörande för just den här hästen som har lite knepiga aktioner som måste få löpa i sitt eget tempo utan störningar. Och det får han göra nu. Drar iväg i stor ledning för nummer 11 Speedjet By som kommer emellan smart första biten. Min klocka första 500 meterna stannar på 1.18 på ledaren. 2 Blond on Blond som alltså körs av Olle Goop, killen bakom den blå masken. Olle Goop som hittills i år har 279 segrar och har slagit Stig och Johanssons gamla rekord från 1992 på 274 segrar. Olle Goop vann ju fredags alla 5 V5-loppen på Axevalla och i kanonform. Ja, vi får se nu. Han håller alltså ett ganska tufft tempo i sin häst och har ju öppnat upp ett par längders ledning. Får vi se om han kan hålla det här tempot eller om det möjligtvis straffar sig och att han blir stum i benet till slut för banan. Det är inte alldeles lätt trots allt. Kommer upp till första varvet där min klocka visar på 1.19. Tycker inte det är speciellt märkvärdigt ändå. 2 Blond om Blond där framme för 11 Speedjet By som 3 på innerspår. Hemma ekipaget 6 fullträffen med Carl Henning Wallberg. Tuffan i andra spår kommer då 7 Mayan Kjell. Tommy Hané som får gå en tung väg. Drar med sig ryggen också nummer 9 Sir Seaton. Blond om Blond har jag sett i flera år, hörde du Thomas. Och jag betraktar honom som en total medelmåtta. Har en knepig aktion som syns på den här bilden. Och nu är han med i V75 och är favorit. Ja, han har ju utvecklats naturligtvis det sista året. Han har ju fransk stam och det har tagit tid för honom att hitta rytmen. Men nu har han gjort det bra ett tag. Kan ta sig en liten kort galopp, gjorde han i sin senaste start och vann ändå. Olle Goops chans sitter i att, eller ligger i att han drar i stenhårt tempo. Gör han så gott han kan. Där bakom ser vi då försök till angrepp bland annat från 8 County Lab som går kanonbra genom kurvan. 8 County Lab som kör som amatör, en amatörtränare Peter Adler. De är mitt i sista kurvan, 350 meter återstår. Då får 11 Speedjet By luckan när 7 Mayan Kjell tröttnar. Skulle det här utvecklas att en ren speeduppgörelse så kan Olle Goop få problem med favoriten som inte är riktigt snabb. De är inne på upploppet, upploppsklockan har ringt. Här kommer de, 2 Blond om Blond hinner inte med. 8 County Lab har tagit över och kopplat greppet. Amatörseger på väg här i det här loppet. 8 County Lab nu med allt klart. Adler jobbar, 6 fullträffar närmar sig. Men det blir 8 County Lab och Peter Adler som vinner loppet. Ett nytt det här han heter Smoke Winner och körs av den framgångsrika Olle Goop som här är ute efter sin 280:e seger för året. Ett imponerande resultat. Smoke Winner nummer 6 har ett så kallat springspår. Thomas, ska vi reda ut vad det innebär? Ja, han står alltså start men voltar i den andra volten och får på det viset ett extra långt anlopp och har då full fart upp när starten går och kan förmodligen utnyttja det till att få ledningen. Där är de då iväg. Vi hade galopp för nummer 5 Kiwi Elite som gör bort sig. Galopp också för 5 Las Bas. Jag tyckte Goop missade starten med Smoke Winner som var nästan lite för pigg. Så ledningen tas istället in i kurvan av nummer 1 Merlin. Röd och vit kusk Peter Unterstein. Merlins närmast har 3 Gabriella Pershing. Där ute hänger då i tredje spår 4 Maxi Market som Robert Berg får bekymmer med. Berg blå kusk backar ner sin häst och får tredje par utvändning medan favoriten 6 Smoke Winner får en bra position andra par utvändigt. Det löste sig bra tycker jag för favoriten när man kommer upp till första 500 meterna där på tuffa 1.15. Ja, men spekulationen var ändå trots allt att Olle Goop skulle ta ledningen med Smoke Winner, men han kom inte riktigt bra iväg. Hästen var lite för pigg i själva voltningsmomentet och på det viset missade han, men får som du säger ett bra lopp ändå. Nummer 1 Merlin, det är en lillebror det till sagohästen Legolas som du hade så stora framgångar med. Finns det några likheter? Ja, nej, det är inte många. Merlin är ju många nummer sämre häst så att säga än vad Legolas var. Jag har också haft galopp för betrodda 9 Lamitech Pedro nu när de är ute på sista långsidan. Har bara 700 meter kvar hem. Oförändrade positioner. 1 Merlin drar undan där framme före 3 Gabriella Pershing. Men passerar varvet på 1.16,5. Då ger sig Smoke Winner iväg. Hade bekymmer där igen. Vek in i banan. Tuff körning på långsidan då. 1 Merlin jobbar på bra där framme. I ryggen smyger 2 Frego Fighter bra med. Smoke Winner har bekymmer. Blir hängad i tredje spår. Ja, han kan inte alls utnyttja sitt fina läge och avancera framåt utan
blir hängande som sagt. Och ser slagen ut i det här läget. Men Merlins är ju kanonfin där ute. Legolas lillebrorsa ute i banan försöker flera hästar. De kommer från alla håll nu när upploppsklockan ringer. Ett Merlin har greppet. Två Frigo Fighter kommer att få luckan i bakom honom. Fyra Maxi Market försöker ännu längre ut. 12 Raisa Willing. Men ett Merlin har ju stuckit ifrån dem. Skaffat sig 3-4 längder. Där kommer en ny praktfull överraskning. Merlin och röd och vit Peter Untersteiner som gör sin traditionella segertjänst. Favorit i den här hästen nummer 12, Skogans Jackpot, som körs av en blå kusk, 21-årige Erik Adelsson, som blir champion för första gången i år på sin hemmabana Jägersro. Skogans Jackpot utmanas av den här hästen nummer 15, Real Mess, vit kusk med röda revärer. Stefan Palefors Real Mess som har gjort det jättebra i år. 6 V75 segrar bland annat, 10 segrar totalt. De har en lång väg framför sig hästarna när de nu är iväg. Vi har en galoppör, det är nummer 5, Uran Carré som gör bort sig. Körning om ledningen in i kurvan, där är två Mystic Star SC som jobbar för att hålla hästar ifrån sig. Ut i banan också 7 Countsonet. Flera hästar har alltså tagit sig lugnt från start, bland annat köhästarna, men som sagt var det lång väg fram. 7 Countsonet är den hästen som till slut tar hand om ledningen. Blå kusk Robert Berg som kommer upp till första 500 meterna där, och de passerar han på enkla 1.20,5. Det intressanta här är ju frågan om Skogans Jackpot och storfavoriten kan klara det här underlaget som kan vara lite knepigt, men så här långt så har det sett bra ut och han är bra med loppet och på väg fram för tidigt avancemang. Jag tänkte ju säga det, alltså att det är tidigt avancemang från denne Skogans Jackpot. En annan stark herre är nummer 3 Colt Vajo, som inte oväntat också gav sig iväg. Hänger där i tredje spår och bakom Colt Vajo så tassar han Skogans Jackpot. I kön noterar vi galopp för nummer 8 New Charlie. Vi kommer upp till första varvet där. Min klocka stannar på prick 1.20. Vad säger vi om tempo, Thomas? Ja, det är väl ganska lagom med tanke på att de ska springa dryga 3 varv. Nu ser vi det att de här avancemangen i tredje spår har inte resulterat i något annat än att de båda hästarna blivit hängande och får då löpa extra metrar på det viset. Colt Vajo nummer 3 får ju gå en riktigt tuff väg och hela vägen vandra till tredje spår. Det får också då nummer 12 Skogans Jackpot. Och det, även om det är starka hästar och oömma för positioner, så kan ju inte det hålla hela vägen, va, Thomas? Nej, de måste naturligtvis komma ner. Vi får se nu här om först Jack Svensson kan komma ner i andra spår på det viset. Släppa ner Skogans Jackpot till senare skede. Det ser inte så ut, utan de får avancera fortsatt i tredje. Äntligen kom då 3 Colt Vajo ner utvändigt om ledaren. Jag tryckte om min klocka för 500 meter där och finner att tempot är 1.18. Däremot får favoriten 12 Skogans Jackpot fortsätta att gå i tredje spår, men lär, tror jag, snart komma ner utvändigt om ledande 7 Countsonet. I ryggen på ledaren har vi nummer 2 Mystic Star SE i bra position också, utvändigt i fält nummer 1 Bottle Star. Vi galopp för en av de betrodda. Det har nummer 4 Call It Gold som lite oväntat slungade sig galopp och tappade meter. Real Mess är allra längst bak, längst till vänster i bilen, men han har andra sidan inte gjort mycket i loppet. Nej, han hade ett springspår men kunde inte utnyttja det riktigt utan hamnade sist. Men har naturligtvis väldigt mycket sparat krut nu med tanke på att han inte varit med och kört några positioner. Mellanvarvet travades efter 1.18,5 och då har 12 Skogans Jackpot också kommit ner i andra spår. Men han är stark och tål att gå. Han har säkert en polett kvar, skulle jag tro. Jag tittar bak i kön, Thomas, och konstaterar att där är nummer 11 Larioka på väg i spåren. I ryggen på Larioka finns Real Mess, men det är ju rysligt lång väg fram. Ja, det biter inte speciellt bra för Real Mess i det här läget, men det är drygt 500 meter kvar fram till mål, så han har tid på sig att komma framåt. 7 Countsonet som är en frisk 32-åtsare där framme nu under våldsam press från 12 Skogans Jackpot, där Erik Adelsson nu har satt allt på ett kort. Han försöker komma till rätta med det här, komma förbi, men lyckas
lyckas dåligt. Per Niklas nummer 9 smyger i ryggen. Det är 45-åttare det. Vad kan han åstadkomma? Han har fått ett kanonlopp så här långt och han har verkligen formen på topp så han kan komma med en överraskning. 13 Next Chance är också där. Allra längst ut Real Mess. Upploppsklockan har ringt. Här kommer de. Tolskogans jackpot leder invändigt, försöker två Mystic Star SE. Skogans jackpot är tapper. Längst ut Real Mess som ställer den sista frågan. Tolskogans jackpot håller huvudet först och vinner loppet. Favoriten Tolskogans jackpot. Erik Adelsson har visat sig på styva linan igen. Men i ärlighetens namn så var det väl mindre Erik Adelssons förtjänst den här gången än hästens. Här har Skogans jackpot nummer 12 i sista kurvan kommit ner utvändigt om ledaren och gör ju en fenomenal insats, Thomas. Ja, det gör han verkligen. Samtidigt så får man ju ta Erik i försvar. Den här hästen måste köras på det här speciella sättet. Stenhård, mangling, tuff körning och även om det måste bli några spår så det är sättet som den här hästen kan vinna på. Blir det en ren speeduppgörelse så är han helt chanslös, så att Erik gjorde rätt. Här invändigt kastas nummer 2 Mystic Star SE. Längre ut i banan kommer andrans favoriten 15 Real Mess. Men 12 Skogans jackpot visar att han dessutom har ett härligt löphuvud. Han vill vinna det här loppet och han sticker nosen först. Man alltså ger 290 000 nästan till 259 vinnare. Det är Robert Berg igen som inte haft en helt lyckad dag. Minst är det, och nummer 1 Nilema Lindy vinner, en ursnabb tjej som körs av Örjan Kihlström. Hon är en riktig raket från början. Och när nu startbilen accelererar får vi se om det inte är hon som tar ledningen. De är iväg, nu gäller det. Nilema Lindy axar från start, tar ett par snabba steg. Hon har väl redan avgjort spetsstriden, va? Ja, det är helt klart så att hon har ju öppnat upp en läkt i de övriga. Det är inga som helst problem för henne att hålla ledningen. Däremot var det galopp för betrodda 6 Emma G. Sun som är borta. Fram utvändigt till tredje spår avancerar 4 Blue Bottle, röd kusk Tommy Sacklisson. Blue Bottle som därmed kommer att få gå en tuff väg utan rygg. Kommer ner framför nummer 3 Revelation som är en av miljonhästarna. 5 miljoner kronor drygt till 15 vinnare om Revelation vinner. Man kommer upp till första 500 meterna där och det har gått undan. 1.13 har jag. Ja, och, men samtidigt så har alla hittat sina positioner väldigt snabbt och ingen häst är hängande i spåren, utan just nu är det väldigt lugnt i fältet. I ryggen på ledaren där hittar vi nummer 9 Chessiron, Karl-Erik Lindblom, som andra häst i andra spår, och bara nummer 3 Revelation i ryggen på Revelation, röd och vit kusk. Där sitter nummer 2 Avita Safir, över 500 000 på 7-1 till 133 vinnare. Där har också Emma Gissan kommit till kappfältet och sitter med som tredje häst på innerspår. De är ute på sista långsidan, närmar sig första varvet och passerar första varvet där på 1.16. Lite lugnare tempo ändå när nummer 2 Avita Safir viker ut i banan och avancerar. Många med chans, tätt mellan positionerna. Hur går det, Thomas? Ja, det är svårt att säga. De som har fina lägen nu, det är ju nummer 10 Racing Lady, nummer 11 Hanna Ebre, som sitter ute i spåren men har fritt spår framåt och kan avancera när de vill. Nilema Lindy ser fin ut där fram utan på ledaren. 3 hänger då Blue Bottle, så är det då Avita Safir och ännu längre ut nummer 10 Racing Lady som kommer med en riktig rökare. Upploppsklockan har ringt, här kommer de. Nilema Lindy har problem. Racing Lady speedar till. Längre ut i banan 11 Hanna Hebré. Robert Berg tar revansch för tidigare insats idag och han bara vinner det här. 10 Racing Lady Robert Berg, 290 000 kronor på 7-1. De är i sista kurvan och Robert Berg visar vilken snitsare till kuskan är. Många med chanser, men när Gracing Lady spelar loss så är det bara en häst på banan. Tänk vad lätt hon avgör, Thomas. Ja, Robert Berg gav henne verkligen ett perfekt löp i fjärde par utvändigt. Och när hon fick marschorder 300 kvar så var hon ju den klart.